Salle, får jag. Yes. Varför tyckte du också när det var så kul att du skulle intervjuas för? Nej, men jag vet inte, han tycker att jag är rolig. Ja. Hur är han svenska nu? Nej, han säger att han förstår mycket, men jag håller inte med. Jag tycker han är bedrövlig. Jag får se om han fattar det när han kollar på den här intervjun sen. Salle, hur mår du en onsdag i november? Ypperligt. Tanke på omständigheterna. Så är det ändå bra go i gruppen. Vi är fast beslutna om att vända det här. Och tycker att energin är bra. Det är ingen som tjänar på att deppa ihop. Så att bara gå för att vinna varje match. Visst, när man kollar på era träningar så, där, så kan ju många tänka som inte är här och kollar att det kanske är lite sura miner liksom. Men jag tycker ändå att ni håller andan uppe liksom, och skrattar, stojar, simmar liksom. Är det viktigt, tror du? Jag tror det är jätteviktigt. Jag tror att det kan hjälpa mycket i den situationen som vi är, att man är sig själv, att man försöker ta bort de jobbigaste tankarna. För egen del, du har suttit på skadebänken inför i början på den här säsongen, ska jag säga, tillbaka på isen nu. Hur känns du fysiskt? Jag känner mig ruggigt stark. Känns som jag knappt har förlorat närkamp så här långt. Behöver hitta lite mer såklart i tajmingen och speeden. Det är sånt som brukar komma när man får vara på is någon lite längre tid. Så att än så länge har jag varit över förväntan. Hur har det varit att se den knackiga starten när man inte har kunnat påverka själv? Nej, men det har varit fruktansvärt jobbigt. Och sen vill man ju... Man blir mer förbannad när man sitter på läktaren. Jag kan ju verkligen förstå alla fans som svär och blir... smått deprimerad efter en match ibland. Jag fick den känslan själv, men jag har bara försökt att sprida så mycket energi jag kan när jag inte kunnat vara med. Men det har absolut varit jättetufft. Känner du att det är en viktig roll för dig? För många runt omkring säger ju att du är viktig för laget med just energispridning och allt så här. Hur mycket tar du det som din roll liksom? Jag går ju inte in för att vara det, utan jag försöker bara vara mig själv. Jag har väl alltid haft en förmåga att få folk runt omkring mig och slappna av lite grann och skratta lite, och det är jag glad för att jag kan bidra med. Jag har fått för mig nu att du har sagt i intervjuer att du gillar de bortaresorna och sitta på buss länge. Nu ska du få göra det, upp till Skellefteå och upp till Luleå. Hur ska det bli? Nu när man har varit borta så länge och inte varit med på de här resorna, så måste jag ju... Jag känner att jag ljuger om jag säger att det inte är ganska skönt att lägga sig raklång i bussen och kolla på en serie. Sen så vet jag att det blir tuffare. Min fru får dra större last här med tre ungar, och nu har jag fått känna på det livet ganska mycket när jag har fått vara hemma. Och det är inte en dans på rosor jämt. Nej. Så att kanske förstå lite mer hur hon har haft det här under min hockeykarriär sista tiden. Uppskattas hemma, kan jag tänka mig. Jo, men det har säkert varit uppskattat, men sen kände hon till slut att nu är du hemma hela tiden, nu ska det bli skönt att du drar igång så jag slipper se dig. Kul att det blir så. Men två tuffa matcher, jag ska inte gå in i dem för mycket, men vad kommer IK prestera för att det ska bli så bra som möjligt? Nej, men vi måste, det får se ut hur du vill, vi måste bara vinna. Alltså det handlar om. Jag tror får vi bara den här första vinsten nu efter ett tag, kan bygga vidare på den och sen så hoppningsvis komma in i ett stim där vi kan ta liksom fem vinster på sju matcher eller någonting, där vi då är vi helt plötsligt med igen. Och jag tror att det just på att få den här vinsten, det spelar inte stor roll hur det ser ut nästan, på att säga. Det är bara vi ska bara vinna. Har du packat långkalsongerna? Nej, fan, det tänkte jag inte på, men jag har inte, nej fan, jag vantar med mig. Bra, tack så här, lycka till.